Skål! Tjena Matte! Tjena gubben! Tjena, har vi kräft... Kräftskälle! Med snapsjuxing! Tjena gubben! Hej! Mm. Hallå där! Är du god eller? Vi skulle bara käka lunch, det blev lite bättre än så. Kräftskiva à la carte! Jävlar, sumpen kräftskiva! Oj! Har ni en tallrik där? Mm. Vill ni ha en annan tallrik med lite såser? Nej, vi kör lite sån här.